Hej och välkomna tillbaka till min YouTube-kanal. Mitt namn är Moa och jag jobbar som illustratör. Och idag så ska jag ge dig 7 stycken tips på hur du blir ännu lite vassare i Procreate. Det första vi ska prata om är det som jag tycker är absolut viktigast. Det vill säga vilka penslar du gör dina illustrationer med. Jag jobbar som porträttillustratör och de pennorna som jag använder absolut mest är Technical Pen, Soft Brush och Studio Pen. Det vill säga 2 stycken lite smalare pennor med mer skarpa linjer och en som är absolut motsatsen. Men hemligheten här är ju att du inte bara ska använda dessa pennorna så som de är när du laddar ner Procreate. Du måste fixa dem så att de passar dig extra bra. En sak som jag tycker är livsviktig när det gäller alla pennor är att du går in på inställningarna och så kollar du på streamline. Det vill säga hur mycket din penna följer efter när du drar dina streck. På vissa pennor så vill du inte att detta ska ske alls. Du vill att den ska jobba precis som ifall du hade ritat på ett papper, alltså precis som du rör dig. Men med vissa pennor vill man att det ska gå lite smidigare, att pennan ska hänga med mer när man ritar. Exempelvis så har jag höjt denna till det högsta på min technical pen. Du kan också tweaka massa andra delar av din penna här inne. Du kan tweaka hur mycket spets den ska ha, det vill säga hur lång tid det tar innan den blir tjockare när du drar. Du kan också ändra hur mycket det kommer påverkas av att du trycker ner den. Här finns massa saker du kan ändra så att din penna funkar så bra som möjligt för det sättet som du illustrerar på. Mitt nästa tips handlar om att du ska skapa din egen palett när du illustrerar. Och detta kan vara flera olika paletter beroende på vad du ritar. Men att du skapar en palett så de färgerna du använder ofta kan du lättare komma tillbaka till. Detta kan du göra genom att dra in färger i en ny palett. Färger som du märker att du kommer tillbaka till ofta. Eller helt enkelt bara skapa en utifrån vilka färger du tycker om. Men du kan också lägga in en bild så att färgerna i paletten skapas utifrån färgerna som finns på den bilden. Detta kan vara väldigt bra om du exempelvis vill återskapa en bild så lik originalet som möjligt. Det vill säga få in samma färger som finns i själva fotografiet. Eller på ett annat vis skapa någonting utifrån färger som du har sett någon annanstans. Utskull, byt namn på paletterna så du håller reda på vilken palett du har valt till vad och varför du har en palett som ser ut så överhuvudtaget. Jag får direkt be om ursäkt för ljuset i den här videon. Det kommer gå upp och ner för att vi bor i Sverige. Det är snart höst, det är moln ena sekunden och det är sol nästa. Mitt nästa tips är att du ska kolla så att det du illustrerar spelas in. Anledningen till att du ska göra detta är för att det kommer vara väldigt roligt för både dig och för eventuella följare på Instagram, på TikTok, vad som helst, att kunna se vad du gör när du skapar dina illustrationer. Detta gör du i inställningarna som jag visar här. Och det enda du behöver göra är att ha den ifylld. Det är ingenting som sparas på din iPad om inte du väljer att exportera den. Detta är någonting som inte spelar någon roll medan du ritar, det kommer inte påverka dig. Men om du skulle vilja ha det materialet så vet du att det i alla fall är inspelat. Ett annat tips jag har är att det finns både penslar och det finns typsnitt som du kan köpa för att sedan lägga in i din Procreate. Det finns också penslar som du kan ladda ner gratis och likadant med typsnitt. Men ifall du ska ladda ner dem gratis så får du bara använda dem privat. Men jag tycker alltid att man ska köpa dem för att stötta den som har skapat. Om ni skulle vilja veta mer om både hur man laddar ner penslar och typsnitt, hur man köper och var man kan köpa och hur man börjar använda dem i Procreate, så kommentera det så lovar jag att göra en video om hur det går till. Ett annat tips jag har handlar om att du ska börja fylla i dina fält när du illustrerar. Om du jobbar på ett liknande sätt som jag gör, exempelvis illustrationer i den här stilen, så kan du alltså, medan du exempelvis fyller i hudfärg, dra en linje i utkanten runt omkring det området som du ska ha hudfärg på. Detta gör du exempelvis med technical pen eller studio pen. När du sedan har fyllt i, eller fyllt runt omkring i utkant på det som ska vara fyllt, så kan du alltså dra färgen in i den här rutan och fylla den på bara en sekund. Detta har varit en lifesaver för mig, så jobbar du liknande mig så börja med detta. En annan sak du kan göra när det gäller färger är att du kan gå in på den delen uppe i färgpaletten som heter Harmony. Det du kan göra här är att du kan matcha i olika nyanser av färger. Om du exempelvis har svårt att välja vilken färg du ska ha som bakgrundsbild, vilken färg du ska matcha exempelvis kläderna på en karaktär. Du kan då välja en färg som du vill utgå ifrån och du kommer sedan få 2 stycken eller 3 stycken färger som matchar denna. Det är inte säkert att du tycker att den färgen är helt perfekt, men du får i alla fall en tanke om vad som skulle kunna funka och hur det skulle kunna se ut om du kombinerar de här färgerna. Du ska dock veta att det du får upp i Harmony är en helt perfekt match. Och är det så att du inte tycker om färgerna, då kanske du ska tweaka din startfärg lite för att hitta en hel palett som du tycker passar ännu bättre.
Du kommer alltså få en bild som är mycket mer harmonisk och du kommer känna att färgerna passar ihop. Det är ingen färg som drar ner någon annan utan de jobbar i symbios. Mitt sista tips handlar om att du ska stärka dina illustrationer ute bland alla dina illustrationer i ditt program, det vill säga dina canvaser. Att stärka betyder alltså att du drar ihop dem och lägger dem i högar kan man säga. Detta gör du för att det ska vara lättare att hålla reda på vad du gör på din iPad och på i ditt Procreate och för att det inte ska bli så himla rörigt. Jag har exempelvis en stacking eller en mapp eller en grupp som jag kallar för jobb. Jag har en som heter färdiga illustrationer, jag har en som heter pågående projekt och jag har en som heter posters för de motiven som jag säljer på min hemsida. Genom att ha det så här så är det mycket lättare för mig att veta vad jag letar efter. Om det är att jag ska posta någonting på Instagram, om det är att jag ska gå till ett av de projekten jag jobbar med just nu. Eller om det handlar om att jag vill visa upp en poster som jag exempelvis har gjort tidigare, så kan jag hitta den mycket lättare. Du kan också byta namn på dina stackings så att det verkligen känns som en mapp där du vet vad som kommer finnas i den. Och jag lovar, det är samma känsla som att städa, det kommer kännas så bra när du väl har gjort det. En annan sak som också går ihop med detta är att du inte ska ha några dubloner. Se till att du bara har din originalillustration kvar i Procreate för att inte slösa på utrymme. Du ska alltså ha kvar din canvas som är 3000x4000 pixlar med 40 lager så att du kan göra många lager och du vet att storleken är bra. Och detta vet du om du har kollat mina tidigare videos. Om inte, så kolla in dem också. Det var allt från mig och detta otroligt osäkra väder som jag har haft idag när jag har spelat in. Jag hoppas att du lärde dig något nytt och om du inte gjorde det så kanske du gör det i någon av mina tidigare videos. Och om inte så ses vi i nästa video där jag ska berätta om 5 stycken misstag som jag gjorde i början när jag började jobba med Procreate. Ha en bra dag så ses vi i nästa video.